Jag befinner mig utanför Revsund Brewery. Nu ska vi in och kika, käka och dricka. Häng på här. Nu är det en ölresa som inte är tid. Lördag, morgonkaffe. Om 8.23. Tunnbrödmacka med messmör. Bästa med barndomsminne. Morfar håller på att fixa en läcka in i barndomet. För jag står på här utanför och pissar istället. Kissa i naturen, men det kan inte bli bättre. Ja, sådär. Idag tänkte jag att vi skulle utforska lite här på gården faktiskt. Avsnitt 3 här på Jämtlandsresan. För att avrunda lite, jag vet inte om det blir en 4, det beror på hur mycket material jag får. Som folk och kipenda fick jag kissa i naturen. Ja. Ja. Har vi haft lite problem med gräsklipparna eller? Tändstipparna från Teosa så här att doppa tändstiftet i bensin. Och då hoppar den igång. Snillen spekulerar. Den går åt rätt håll. Ja, det, i och för sig så är det ju två halvblinda gamla gubbar som står och tittar så att det... Jossa, när du ändå håller på, kan du koppla in lite wifi här? Bättre. Den första 90% tog ju 2 timmar. Nu är jag klar med det sista 10. Nu ska ni bara bearbeta för att komma upp på YouTube. När Gösta kommer, då klarnar det mesta. Ja, det klarnar alltihop. Nu ska jag in i lagom och titta lite. Spännande. Jag bara hitta den där förbannade nyckeln. Skynda. Vänta jag lite. Vad mysigt det regnar. Varför bara, men nu regnar det. Ja, men jag skulle gå inomhus. Här har vi stallet som har varit om. Det var ju flera. Här var det hästar för ombord. Det är sjukt. Det är sjukt. Nej, de tagit bort här. Fan vad coolt. Ja. För det var inte hon klättrar upp här. Över en planka som var vägen. Här är bara massa skit. Sjukt. Ja, det var inte mycket här att hämta. Ja, det är någon som har fått spark. Ja, det är lika bra att du tog bort den här planken som har kommit förbi. Direkt, det är på en krona. Spännande.
Åh jävlar, det var hårt. Tog lite klunkis. Ja, det var inte mycket att hämta här. Jag ska försöka på nya här. Ja, spännande. Låt i taket. Wow, hitta här har jag skatt sista från helvetet. Ja, fint. Det här är bryggstul. Bryggstugan. Man säger bryggstul här på Jämtland. Härligt. Här har Ingmar Stenmark sitt förråd med skidor. Ja. Nu ska vi börja dit. Plums. Ja, det var den jag ville ha. Oj, roligt där. Den ska vi ta upp och kolla.
Vart och kika lite. Söndag, åker hem imorgon. Får vi se vad jag kan hitta på. Jag har hemlängtan, saknar linan. Jag har fått vara här och vila upp. Vart intensiv lördag kväll. Sista kvällen här innan jag åker hem till Eskilstuna. Där är stugan här bakom. Och ja, och här har vi Sundsjön. Det var ju någonstans ja, det måste det vara. Bakom den där udden där. Det var där jag spelade in min att rösta på Alternativ för Sverige 11 september video. Tog en liten promenad upp till Fjällsta. Längs med vägen upp där. Upp där för det hela. Det var det. Jag har gått folk på Herre och Fru Sundqvist. Det här är sista kvällen. Väldigt fin kväll. Det är tråkigt på tv. Och i det nya läget är det bästa för vår säkerhet att Sverige och Finland går med i NATO. Det är så vi bäst försvarar Sveriges frihet, demokrati och vårt sätt att leva. Där inne så jag skiter hon in där. Vi är här för att träffa svenska folket. Vi är inte som de andra partierna. De är ju nu fullt upptagna med att åka till Almedalsveckan. Där de kommer sätta sprätt på era skattepengar. Under förklätt arbete. Men det här är egentligen bara semester för dem. De åker dit och dricker rosévin och minglar med varandra. Och inbillar sig själva och kanske sina vänner att de har gjort någon nytta. När de i praktiken bara har åkt dit för att ha semester. Så jag tänkte passa på att dokumentera lite. Där. Så, fin vidare. Jag har filmat 1000 gånger den här veckan. Skit i det. Där är gården. Jag älskar den här gården. Den är jättemysig. Så, betydligt mycket. Så här går jag på min väg åt fel håll för att ta mig hem. Jag går nu, så jag är framme imorgon. Nej, jag skojar. Jag ska åka till Bräcke imorgon och bli avsläppt. Och imorgon! Släpper det Jämtlandsbryggerin i öl. Ska jag köpa det på bolaget där i Bräcke. Tänkte jag skulle införskaffa premiären. Ja, det är vackert. Förbannat vackert. Vi tackar Värmstad för i år. Hej då!